Hej allihopa, jag heter Linnea Sjögren. Jag driver företaget Linnea Learning AB som hjälper till med allting som har med kompetensutveckling att göra. Och på den här YouTube-kanalen så delar jag med mig av tips, tricks, insikter och annat bra. Och idag ska jag försöka hålla det relativt kort, kan vara svårt, kring kompetenskravet i AI Act. För mer detaljerat hur jag tänker att man kan jobba och så vidare kommer det komma ett antal blogginlägg. När de är släppta hittar du dem i den videons beskrivning och på Pedagogiska verktygslådans blogg. Så, jag är inte jurist. Superviktigt. AI Act är dessutom nytt. Det kommer komma tillsynsmyndigheter och grejer som i inspelandets stund inte finns. Och den är inte provad i domstol. Så att hur vi ska tolka det är liksom inte etablerat helt. Men nu har jag grottat i det här. Och det som är supertydligt för mig kopplat till det här kompetenskravet. Det är ju att det är ett kompetenskrav. Och jag hör det pratas om som ett utbildningskrav. Och det bekymrar mig. Så i den här videon så tänker jag argumentera för att vi ska bygga så lite utbildning som möjligt om AI och lösa de här kompetensbehoven på andra sätt. Så varför säger jag det? Jo, därför att AI förändras och uppdateras hela tiden. Så allting vi bygger kommer bli inaktuellt på nolltid. Den tid och energi som vi vanligtvis lägger på utbildningsproduktion, den tror jag är för stor, för omständig. Och hur gör vi när någonting förändras, när någonting uppdateras? Ska alla gå kurser igen för att någonting har förändrats? Vem ska uppdatera den här kursen hela tiden? Hur säkerställer vi att alla har gått den senaste varianten av den här kursen? För mig låter det som en mardröm. Vi kan absolut ha vissa utbildningar på vissa grejer. De som kanske är minst föränderliga. Som till exempel bara basen. Vad är AI? Men sen så tror jag vi ska hitta andra sätt att jobba på. Den andra orsaken till att jag inte tycker att vi ska bygga massa utbildningar här, det är ju att kompetenskravet som jag förstår det har liksom två komponenter. Det ena är att du måste säkerställa att medarbetaren har rätt nivå av AI-kompetens, AI literacy som det kallas. Och det andra är att de har rätt att få det här kompetensutvecklingsstödet baserat på deras förkunskapsnivå, deras IT-mognad, var de befinner sig. Och det tredje är att AI-kompetensen som de har rätt att få stöd med ska vara kopplad till vad de faktiskt gör, till deras arbetsuppgifter i relevanta AI-verktyg för dem. Alltså det är inte frågan om en allmän AI-kompetens bara, utan det är frågan om en specifik AI-kompetens för vad jag gör i min roll baserat på mina förkunskapsnivåer och min IT-mognad. Puh och hu. Det här skulle kunna betyda att utbildnings- eller kompetensutvecklingsplanen skulle kunna behöva vara individuell. Ner till liksom minsta lilla person. Speciellt om vi inte har väldigt många personer som jobbar med exakt samma sak. Så därför så tror jag att det är bättre att jobba med, säg, en kompetensutvecklingsplan, kartläggningar, där vi följer upp och säkerställer att man förstår vad man jobbar i för IT-verktyg som har AI, var man möter AI i sitt dagliga arbete och hur man själv förväntas använda det, vad jag behöver veta. Det finns ett krav på dokumentation, så att det är jätteviktigt att vad vi än gör så måste vi liksom dokumentera att vi har gjort det. Jag tycker också det är viktigt att komma ihåg att utbildning inte automatiskt leder till kompetens. Dels för att kompetens kan komma från övning, men också att bara för att vi vet någonting så betyder inte att vi förstår det. Bara för att vi har klarat ett quiz betyder inte att vi kommer ihåg det. Och ja, det garanterar ingenting att jag har gått en kurs. Det är en insats, men du har inte säkerställt kompetens för att de har gått en kurs. Så är det ju alltid. Men när lagkravet kommer in och säger att det måste vara kompetens, som jag tolkar det, då blir det ju extra vanskligt med den här gamla uråldriga
utdaterade tolkningen av att har du gått kursen så är allt okej. Så i de här blogginläggen så kommer jag att försöka steg för steg gå igenom hur jag tänker att man skulle kunna angripa det här problemet på ett mer strategiskt sätt som tar hänsyn till hur mycket uppdateringar det är inom AI, att det är då lite mer individualiserat nästan vad jag ska ha både för typ av stöd och vad jag behöver stöd i. Så att det tänker jag inte gå in i den här videon, utan det jag hoppas att du tar med dig från den här videon bara, det är att vi behöver tänka ett varv till. Hur ska vi förhålla oss till kompetensutvecklingskrav som utvecklas och förändras kanske varje vecka för vissa roller? Som ska vara anpassat efter faktiska behov, vad jag som individ står och behöver utifrån vad vi tar in för verktyg och så vidare. Jag tror absolut att det finns en grundplåt. Ska vi nu bygga utbildning så skulle jag kanske säga att det skulle vara kopplat till det då, på något sätt. Men det kanske skulle vara bättre att jobba med kommunikationsverktyg som intranät, nyhetsbrev, kunskapsbanker, wikis och andra sådana funktioner tillsammans med sig självskattningar och liknande än att skicka alla på kurs. AI Act är ju också så mycket mer än det här kompetenskravet. Så att liten sån snabb brasklapp. Kolla vad ditt företag har för AI roadmap. Vilka verktyg ni använder idag. Hur AI kommer påverka er. Och om ni har en AI-policy. Har ni ingen roadmap, har ni ingen AI-policy, då har ni problem. Ta tag i det. Och om du tittar på det här och säger jag sitter på utbildningsavdelningen eller på HR, vad ska jag göra? Lyft frågan. Berätta att du har förstått att ni behöver ha det här. Att AI omfattas av den här lagstiftningen. Och om det inte redan sitter någon och skriver på en policy och funderar på hur AI kommer påverka er i framtiden, så är det dags att göra det nu. All right. Over and out. Vi ses sen.